Bengt Jonasson, fotbollsprofil. Hur mycket kittlade med en Superettan-premiär? Som alltid, premiär är för det första väldigt oförutsägbara, men det är skönt att det är igång och härligt väder, och nu hoppas vi för att det kommer mycket folk hit också idag. Mjällby-Väsby, ska vi våga tippa något slutresultat? Ja, alltså jag är alltid optimist, och jag tror att Mjällby kommer från här med en seger. Du står och säljer program och heter? Johan Elofsson. Vad ska vi tro om matchen idag? Ja, jag tror det blir tufft och tätt. Det är ju alltid en premiär. Jag vet, du följer Mjällby vått och tot. Vad tror du om säsongen i stort? Ja, med lite flöjt så kan man faktiskt blanda sig i toppstriden. Om man får vara skadefria och få en bra start på säsongen så kan jag mycket väl tänka mig det. Ska vi tippa på ett slutresultat idag också? Ja, 5-0 till Mjällby. Då står vi inne i Mjällby AFs souvenirshop och du heter? Maj-Britt Gidö. Säsongen drar igång. Vad blir storsäljaren i år? Det blir alltid t-shirt, går ju bra här. Och sen matchtröjorna. Ska vi våga tippa ett slutresultat? 2-1 till Mjällby. Strandvallen, vi är en av de många kaffekioskerna och här står vi tillsammans med Annika Sandqvist Larsson, Inger Åkesson, Gomrit Karlsson. Ska vi tippa ett slutresultat? 2-1 till Mjällby, klart. 2-0 till Mjällby. Jag tror jag gissar oavgjort. Står ni ofta eller är det alltid säljer kaffe i matcherna? Nej, vi kokar kaffe och säljer korv och vi hjälper till med allting som behövs hjälpas till med. Vi står här var tredje hemmamatch ungefär. Och sen är det vissa som ställer upp vid varje tillfälle. Hinner ni se något av matcherna? Ja, lite hinner man ju. Har ni några favoriter i laget? Ja, de är bra allihopa. Vi hejar på dem allihopa. Bara de skjuter mål och bara de springer så är vi nöjda och glada.